Oh shit. Okay, I just think it glitched. Oh, no. It did not glitch, it's this shit. Wait a sec. There we go. Sorry, I was playing another game. Okay, there we go. Now let's see here. There we go. Okay. We are back in business. Hey, shut the fuck up. Welcome, välkomna till ja. Kameras for Finals. En bästa filmen inte missa. Nej, okej, fair enough. Kolla vidare där. Det är det grymt roligt. Nu ska vi vidare. Detta är skitjobbigt. Det är jackan här då. Ja, den överlevde jag. Och så dör jag direkt. Det var det väldigt roligt. Ja, jag har guard, ta en fan. Så. Jag tar resetta, vilken high potion, det är bra. Och nej, jag är för van vid kontrollerna i det spelet. ja, då har vi 3 i extra och... Perfekt. Herregud, jag måste lära mig att använda guard. Nej, fly! Yeah.
Nice. Jaha. Cutscenes. Jag älskar cutscenes. Jaha, nu ska vi väl vidare här då, tror jag. Antar jag. Jag får massa upp, jag vill inte dö. Jag får mig vanligtvis när man spelar så är det här ett riktigt, riktigt jävla helvete. Ska bli lite blocked by pipes. Ja, man kommer inte in där. Jag vill dock veta faktiskt vad som är där. Jag lovar, det är någonting som har en stor jävla betydelse där bakom. Migrän. Oh, nu är det voice acting. Tror jag. Keyblade. Shut up. Act. Man har två tittare, tamma fan. Ska vi se. Will it work? If we can maintain the simulated town until Namine finishes chaining together Sora's memories. What will happen to Roxas? He holds half of Sora's power within him. In the end, he'll have to give it back. Until then, he'll need another personality to throw off his pursuers. Yep. Poor thing. It's the fate of a nobody. This man's crazy. Jaha. Jag vill också ha en sån dörr. Dörr som öppnar bara man har sönder någonting.
Så banka på typ en dator och sen så bara, ah, titta här, dörren öppnades. Fan med fan. Du vet inte vad det här är för något. Snyggt mannen, jag har haft sönder den. Det där funkar. Nu ska vi se här. Ja, boy. Level 1. Nu kör vi. Det här blir jobbigt. Det här kan ju gå. Det här kan gå. Yeah! Nice. Simply amazing, Roxas. Tja, Axel. Axel. You really do remember me this time. I'm so flattered! But you're too late! The amount of lighting in this place. Let's go. Come here, I'll make it all stop. Wow. Okej, det där var inte svårt alls. Hur man kan förlora på den här striden, det vet inte jag egentligen. För den är... Okej, det där var löjligt lätt och jag kör level 1. Visserligen när man spelar vanliga så har man ju inte alla dessa abilities som jag har, men... Jaja. You get on their bad side and they'll destroy you. No one would miss me. I like the That's graphics. Not true. I would. Aw.
Jag tycker synd om Axel. Axel. Let's meet again in the next life. Ja, visst. Yeah, I'll be waiting. Silly. Just because you have a next life. Baka. Baka, baka. Vad är det här för något? Jaha, okej. Donald. Goofy? I am you. Ja, vi har back to the roots, tänker jag. Och nu är vi tillbaka till cutscenes. At last, the Keyblade's chosen one. Who are you talking to? Me or Sora? To half of Sora, of course. You reside in darkness. What I need is someone who can move about the realm of light and destroy Organization 13. Why? Who are you? I am a servant of the world. And if I'm a servant, then you should consider yourself a tool at best. Was that supposed to be a joke? 'Cause I'm not laughing. My apologies. This is only a data-based projection. Det där är typ jag när jag blir arg. I hate you so much. You should share some of that hatred with Sora. He's far too nice for his own good. No! My heart belongs to me! Sora. You're lucky. Looks like my summer vacation's over. Wow. This was sad. Oh yes! Jag är ledsen att det har tagit så lång tid med att egentligen komma igång och faktiskt få den magnifika loggan. Men nu är den här. Sora. Who's there?
Sora! Sora? Wake up! Here we have the longest introduction to a game I've ever seen. Hello. Peace to the world. Found Kairi. Oh yeah. And then we went to look for Riku. I think that's right so far. What does your journal say, Jiminy? Gee, there's only one sentence. Thank Namine. I wonder who that is. What do you say we find out where we are? Yes. Vi har kommit in i spelet. Ja. Vet inte hur låten går, men det är jätte. Joink, de här kommer bara dö ändå så. Nej fan, jag missade. Lol, kommer man ihåg dem? Finns inga Heartlessen. Kommer inte ens ihåg de klassiska Shadowsen som attackerade din jävla ö. Nej! Nu spoilar jag här. Så jag tar på lite kläder så det är helnäck. Eller halvnäck. Det är sant, det står vad man ska göra. Ännu mera cutscenes. You know, I think I've been to this town. What's it called? Guess I must have imagined it.
What do you want? Nothing. Just wondering what was back here. Now you know. This is our spot. What? Shut up. You're new around here, right? I'm Pence. Hayner, nice to meet you. But we got stuff to do, so catch you later. My name's Alette. Hey, did you finish up the summer homework yet? Independent studies are the worst, huh? Homework? Hey, what are your names? Oh, sorry. We're Sora, Donald, and Goofy. Hey there. Sora, Donald, Goofy, we just met someone who was looking for you. He sure seemed in a hurry. He had a black coat on, so I couldn't see his face. But he had these big round ears. Where'd you see him? At the station. The station, thanks. Well, you'd better get back to that assignment. Later. The kids tried to find us. Yeah, let's get to the station. Oh, it's nice. När man tänker på det, hur kan Sora veta vad en station är? Han har sovit hela sitt liv. Eller inte sovit, men han har varit hemma slash sovit. Han har sovit i ett, snart två år. Ja, rip. Gå ner hit då. Hey you, where'd you come from? You here to pick a fight with us or something? Fight? We're not here to fight. Okay, smart Alex. Time to teach you how to behave in my town. Bring it. Man, what a jerk. One moment! Man, oh. If you're gonna fight, why not make it a proper struggle? What? You see, Cypher, I'm a really big fan. What do you want? In other words, I want to see more of your super cool moves. You handled the tournament with real style. And you absolutely dominated the title match. But I just can't get enough. Don't you see? The matches are far too short. And what's your name? Sora. Sora, if you want to fight a match, you just say the word. Jaha. Man kan ju inte göra det nu, men... God damn them legs. Jag tycker vi touchar ut Det är inget kring att sätta där med hoppas slå så kommer du längre. Är allvarlig? Va? Vad är det här för skit?
Åh, det här ser inte fram emot. Ah, ja, då kör vi. Here comes Mr. Badass. Train and leave town. The train knows the way. Here. Your Majesty. Hey, då. Vad drar? The king? Was that really him? It could have been. Yep, I know it was. Now we know it's okay. Fan, vad nice. The king was locked in the realm of darkness, right? Uh-huh. But we just saw him. Yep. And if the king is here, that means Riku's here. He's gotta be. Well, I'm gonna go look for Riku. Then he and I can go back to the islands together. Kairi's there waiting for us. What are you two gonna do? Yeah. Of course, Sora. Do you have to ask? Hey, what's so funny? Your face. What do you say, wow, guys? Let's stick together for one more journey. To where again? We have to board the train. Oh, yeah. Sant. Come on. $5,000 spam. Herregud, det börjar bli sent. Eller, sent. Det är inte alls sent. Helvete eller att det, folk tycker att det är sent nu. Jag tycker egentligen inte heller att det är sent. Men jag börjar bli halvtrött. Wait up. Vad är det här nu då? Ah, det är dem igen. Hey, Sora. What? Nothing. But we came to see you off. It just seemed like something we ought to do. Hur visste ni att jag skulle dra? Really? Thanks. You should hurry and get your tickets. Right. Huh? What was that? They're the same. Yeah. Three tickets, please. Jävla tåg. I can't help feeling like we won't see this town again. Why not? You're thinking too much. Yeah, you're right. Du tänker för mycket.
ska ta dem här. She's ska. Nah. Man vet aldrig vad för kul grejer det finns i de här. Det är fel tåg tycker jag. Ta och spara här då. Ha sina stunder. Ja. Ta med fan. Nej, nu får det räcka. Jag orkar inte spela mer nu då, tyvärr. Kanske imorgon, om jag känner för det. Orkar. Ja, ha det gött. Så ses vi väl i nästa stream då. Om det kanske fan blir mer streams. Men det var inte så många som kollade på den här, tyvärr. Ja. Ha det bra. Hej då.